Nej men hallå gossar, välkommen till en ny video med mig Peter Thompson. Idag ska vi spela Terraria. Och vi ska spela Terraria väldigt länge också. För jag känner för att jag vill köra en lång video idag. Ja. Och jag med mig den här nörden på Skype. Ja. Marcus. Yay. Ni har nog hört talas om honom förut. Ja. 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 I'm gonna let it go. Och vad spelar jag idag, Marcus? Jag vet. Jag spelar Terraria! Och jag spelar ensam. För Marcus vill inte spela Terraria. Kanske, heter det. Jag har inte frågat honom. Nej, men jag vill faktiskt spela lite själv. Jag har en egen värld så jag kan göra vad jag vill. Så inte Marcus kan komma och paja. Med mina OP-saker. De du fuskade fram. Vadå fuskar? Jag fick dem. Från en server som gav away oändligt med grejer. Nej. Jo. Det var jul. Nej. Du ljuger. Nej, de bara happy Christmas. Some retards. Surisbolix. You see the skills. Vara good skills. Eller jag lite värder. Bra. Create world. Large. Jag kommer inte ihåg om jag stod mitt namn. Suris. Bra. Så det var nog. Suris. World. Så, World Warcraft. Jag spelar WoW och det kan du inte ta ifrån mig. Nu skapar vi en värld. Sen spelar vi. Du och jag ska spela för evigt. Nej. Men om du vill börja spela Terraria så kan jag nog göra så att den världen jag spelar på den server som vi kör med varandra. Herregud vad hög volym de håller ute. Men jag hade tänkt att spela alltså länge nu, alltså jävligt, så kanske en timme, kanske halvtimme som minst. Så om du kan hålla käften så borde det hjälpa. Klockan är redan 7:30. Ja. Och du ska vara med mig hela tiden, eller hur? Eller hur? Let's go. Vad de tycker... Oh no. Hade jag spelat in i AVI så hade jag kunnat pausa nu, men jag spelar in i MP4 för att filerna inte ska bli 3 gånger så stora. Så liksom, jag kan inte pausa just nu. Sorry. Marcus? Mm? Vilken är Avicis bästa låt? Ja, det är en riktigt bra fråga. Säg titta. Men det var bra att du fög. Var det dig? Ja, det var det. Vad är det dig? Ja, det var det. Ja, nu borde det spränga den som skiter. Vad är det som exploderar enklast? En bajskorv eller Kim Kardashian? Kim Kardashian. Vem är det som skjuter mest? Kim Kardashian. Är det sant? Är det Kim? Kim! Alla. Nu börjar det, herregud. Okej, okay, kom ihåg 04. 04. Calm your teeth. 50. Borde bli bra. Yeah. 0450. Ja, det här är god huvud. Ja, nu börjar vi spela. Här är god huvud här. Vilken vacker värld jag fick, Marcus. Är du inte avundsjuk? Är du inte? Nej. Oj, vänta, måste jag sätta mig rätt så.
Kim Kardashian. Kim Kardashian. Kim Kardashian. Ja, nu ska man. Gammalt skämt, sorry killar. Oj, vilken bra span jag fick. Man hade 15 krukor och en kista. Holy moly macaroni. Mining potion, bra i början. Coins, säger man inte nej till. Och rep i mängder. Bästa spawn jag haft är en bli. Där. Ja, väldigt bra spawn, jag är imponerad. Ja. Men först behöver vi hugga massa träd. Eller hur, Marcus? Japp. Jag har haft en massa strul med mitt inspelningsprogram. Som du såg på FIFA World-videon. Det gillar jag inte. Men den här videon borde funka bra. Bra. Herregud. Jag skulle inte druckit en cola. Brett, get the fuck away guys. Jag vet hur man spelar trådare, tro mig. Tro mig. Här gjorde jag här, ungefär ett sånt här ställe. Vänta, är terrariavärdena random genererade? Ja. Är du hundra på det? Ja, då borde de vara. Jag känner också, men jag tror jag känner igen denna. Dit vill jag åka ner, hinner jag. Jajamän. Enkelt, enkelt. Nej, jag kommer dö, jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag hann inte placera den. Ja. Oh. Okej. Okay. Okej, det var okej. Dirt block. Mm, no. Marcus, hitta koppar. Nice. Bra, koppar är alltid roligt. Åt till toalett. Åt till toalett. Jordvägen. Vi kan ta lite sand med det här, för det kommer vi säkert behöva för glas senare. Mm. Det kan nog bli bra. Ska vi bara se om jag kan komma upp här. Jag är faktiskt chockad att jag inte har spelat in Terraria förut. Eller hur, Marcus? Ja. Om du säger. Marcus hör det, Marcus bryr sig inte. Jag bryr mig inte mycket. Gör du det? Gullar du är. Vad glad du är. Gullar du är. Och lite lis. Nej. Och lite lis. Okej. Okay. Jag vill ta den här kistan nu när jag tänker på det. Tack. Jag hugger ner ett träd så bygger jag mitt hus. Hä? 2008! Snackar du, va? Dance. Okej. Okay. Vi bygger ett hus först. Sen så gör vi crafting bench och sånt. Eller vill jag ha mitt hus här? Nej. Gotta get you. Gotta beat it up. Vi utforskar lite åt höger. And I say jump, fuck. Jag hittar en potta, Marcus. Alltså inte en sån du prutt. Ja, jag fattar. Stänger vi av så folk. Du fattar. Ja, en sån här, vad heter det? En pot. Man kan inte massa coins i det eller något sånt. Wow, nej, ja bra. En till kista, herregud. Aj. Aj. Okej, man kan sitta en till kista. Vad tror du det är i? Hur ska jag veta det? Jag tror att det är shurikens i. Nej, jag var inte rätt. Shine bright like a diamond, hittar jag. Mer rep, så nu har jag 305 rep. Blowpipe! Blowpipe! Syre åt folket. Nu ska jag. Okej. Börjar det bli natt snart.
Så då måste vi bygga ett hus. Hur bygger man ett hus? Jo, med blocks! Nej, jag kommer drunkna och dö. Du pratar inte så mycket, Marcus. Det gillar jag inte. Prata om ditt liv, prata om Kim K. I'm a gamer. Men prata om Kim K, sa jag. Ah, okej. Okay. Men du vet inte. Men det är Kim K. Kim Kardashian. Hon har ett spel. Ska du prata om spel? Nej, jag vet inte vad jag gör med mitt liv. Nej, jag känner också det. Jag ska bara man. Jag ville säga Marcus, men jag sa mannen istället. Så blir mannen. Så det är mallen. Mallen, ballen. Brett. Vad visste du vad Bastro? Shish kebab. Shish kebab. Det spelet var så jävla bra. Jag spelade det hela tiden. Tony Hawk Skate 2 tror jag det var. På PS3 eller 1. Nej, PS2 var det. Ja, PS2. Och varje gång han rabblade så han shishkebob. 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 Vi bygger bara ett litet vackert hus här. Oh, so nice. Whoa. Oh, look at this beautiful house. Behöver hoppa upp på det, så. Brett, kom in! Fag! Jag ska bara. Got en workbench. Oh my god. Det har kommit så långt i detta spelet. Jag varvar till snart. Jag ska bara. Brett, don't go excited. It's a dangerous world. Men jag hatar när det händer. Vad hände? Är du seriös? Hur ska jag veta vad det var? Du är inte så sur. Nej, jag är inte sur på det. Hur gör man en ugn igen? Massa stenar, du. Men hur mycket stenar? Tillräckligt. Jag skulle behöva att göra en grej. Jag behöver ta upp wikin. Sen har du en tid för det. Vad vill du? Vill du ha något ifrån mig eller? Gärna. Vadå? Ett liv. What did you say? Holy shit! Om jag trycker här, kommer jorden gå under då? YOLO. Rebellerna tar över kan man säga. Gick den under? Gick jorden under? Nej, det gick bra. Ni får se de här kanterna här, det gör inte. Åh nej, vad händer? Så. Bra, då kan vi ta upp. Kan vi ta upp wikin här också? Ja! Nu kommer alla de här gudarna ta över allting. Terraria wiki. Wow! Holy shit! Okej, vad behöver man få göra för nase? Marcus, för att göra en furnace så behöver du stoneblock, wood och torch. 20 sten behöver jag. Brett, get the fuck away. No one likes you, Brett. Afghanistan, what the fuck? Afghanistan? Oh my god, Danmark är tillbaka. Shit. Jag vill helst kunna ha en unge innan natten kommer på oss. Jag vet inte vad. Kommer på. Jag behöver 20 sten, hur mycket har jag? Jag har 5, va? 7. Vänta då bara. En till, bra. Nej, jag fick den inte. Så. I'm gonna drown. Oh my god. Oh my fucking god. I'ma die.
I will die in heaven. Oh my fucking god, jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag kommer dö. I'm gonna die. Oh my god. Marcus. Mm. Jag dog inte. Shit for nice. Mm, jag känner också. Brett, open the fucking door. Okej, man behövde 20 sten. Check. 3 torches behöver vi. Ja. Ja, där. Yay! We have a furnace. Furnace. För NASA. Vad kul. Kopparbar. 3 kanske också. Vi behöver göra en anvil. Iron behöver vi hitta. Shit. Vad ska vi göra under natten är frågan. Vi kan gå och cava för det är alltid kul. Brett stanna hemma. Gå inte ut Brett. Oh my god, Brett is a fucking retard. Vad är om de här bottarna dör eller mobsen? Mobsen. Gubbarna, guiden. Ja. De, jag tror de respawnar. De bara fuck the logic. Wow, frames per second. Kommer jag i terraria? Krävs ingenting. I see monsters. Yes, jag dödade någon nästan inte. Run, run, run. Row, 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 we boat. Row, men Brett, what the fuck are you doing, mate? Tusen 24 är det största. Tusen 24. Jag hade det där. Du kan inte direkt se vad bra för mig just nu. Om jag fucking går. Jag ändrar inget. Vet du vad? Medan den är här så ska jag göra en grej. Ja, ah, bra. Marcus, jag kommer. Jag ska inte ha MacBooken. Så kan jag ha Wikipedia på MacBooken. Smart va? Ja. Nej, nu gjorde jag något. Väldigt smart. Det är professionellt. Ställer vi den där. Vad händer? Jag vet. Brett är skadad. Die. Zombie dör inte. Det dog igen. Gå in på MacBooken här. Bla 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 bla. Hur lång är natt? Inte längre än en dag. Vad är det som spassar där borta? Har ni en stjärna? Den tar vi. Vi kan göra en dörr här. Boink. Thank you. Vad fan? Bra, det är det.
Varför klappar du? För det går skit för mig här. Varför klappar du? Klappar ju en bra gest. Twat. Det enda sättet att tjäna pengar just nu. Jag har några skitsakerna, men det är lite lätt. Hur öppnar man en dörr? Ah, jag ställer något fel håll, vad dum jag är. Help! Vad sa du? Jag tror jag gjorde det. Jajamän. Ena, ja. Slänger av så här skit. Nej. Så. Lite år kan vi slänga i. Nej, inte slänga. Jag går ju bankrupt. Terraria wiki. Åh! Oh, här är den här på mitt tak. Dead, not a big surprise. Let's go. You're dead, not a big surprise. Ah, stäng du. Okej. Vi behöver... inte krafta något utav dig. Vi behöver faktiskt go mina. Men nu är det natt, så det är förfärligt. Men jag kan göra det ändå. Så hur mår du idag, Marcus? Bra. Mår du fräscht? Mår du bra? Afghanistan. Mm. Afghanistan, jag förstår. Danke för deine star. Jag har inte varit på den här sidan, det ska bli kul att vara på den här sidan. Nej. Oh, det där var inte så jävla bra du. Jag spanar bredvid sån där korruptat land. Här är inget roligt att det var. Känner jag. I wanna let it go. Ja, du ser ju saker överallt om sten där. Japp. Run to my house. Snart blir det då. Gotta beat it up. You can't swim, ya noob. Vad är det? Jag kommer inte hinna. Jag kommer inte hinna. Jag kommer inte hinna. Jag använder den. Marcus. Mm? Jag stendor. Det här är inte okej. Men gå iväg, jag vill inte ha er i mitt liv. Okej. Okay. Inte du, dig vill jag ha i mitt liv. Einar. Gravarna måste vi ta bort nu, för annars kommer det ligga såna här överallt. Jaha, then thanks God, I have done my duty. Sista ord. Det är positivt, yes. Okej, nu tar vi det jävla lugnt. Eller hur? Eller hur? Marcus hör det, Marcus bryr sig inte. Som... om vi gör en plattform... här. Vi gör typ... ...52 stycken. Det är aldrig för många, men ändå.
Och så gör vi ett litet hål. Här, Marcus. Yeah. Och så sätter vi dem där. När jag kan. Nej, jag tar hans. Varför lyssnar du på bra musik? Det gillar jag inte. Marcus, jag har lite igång. Idag! Shit. Jag sa inte det, jag sa till zombie. Som vägrar att hålla tiden. Så bräser hela tiden och kan inte hålla sig. Ja, det var en cave under mig, käkt. Det var ju riktigt käkt. Den var inte hög nog. Det var den. Når den inte den? Jo, man måste hålla in lite längre. Just det. Just det. Så är jag fast. Oh my god. Nu hittar vi riktigt bra grejer. Silver, LED. Kan jag göra en anvil, kan vi göra lite grejer. Låter det bra, Marcus? Ja. Det var, jag tror att det är lite svåra. Det är en massa LED. LED i mängder. Det var inte den största grottan i världen, om man säger så, men... Det var ju någonting. Hej. Ja. Skulle du vilja göra en järn? Mange är det allt du vill ha. Nej, inte den. Nej, den är inte bra, den låten. Oj, där dog någon. Ja. Hör du tallriken? Nja, jag hade någonting bara... Ja, det var tallriken. Eller jag tror det var en tallrik. Jag hoppas att det var en tallrik. Ja, det hoppas jag med. Så det inte var en katt? Eller jo, det kan vara en katt. Jag gillar inte katter. Jo. Jag gillar katter, men jag gillar inte hur de beter sig. Jag gör det. Sänger? Jo! Gör de inte alls? Jo. Peter, gör någonting högt. Hallå! Sicka grejer! Yeah. You know what it is, black and yellow. Black and yellow. Black and yellow. Let's go. If I could write to a song that made you fall in love. Squishy. Whoa. Drop. We pick emerald here. Nice touch. Whoopsie. I'm like a bad damn song that made you fall in love. Ja, vad är det? Kom snart. Japp. Yep. I'm gonna let it go. Boom.
Bra, då har vi gjort så att det är enkelt att ta sig fram runt i vår mine. Kan man få upp där, bra. If I could write you a song that made you fall in love, I'll already have you under my bones. Bara bimba. Okej. Vita safir! Wanna let it go? What do you want in the light when it's burning low? Only hate the sun when it's down to snow. Jag vill inte förstå sanden där, för då kommer någon dö. Den personen är troligtvis jag. Kommer någon dö? Jag kommer troligtvis dö. Texten är i vägen, jag kan inte säga. Jag kan inte säga ett shit. Är det koppar? Varför är det sand under marken? Är det på riktigt? Ja, i och för sig. Är det något här eller? Ja, det var onödigt. Det där var så onödigt. Kom igen. Sand. En. Varför hittar jag ingen iron? Silver är också okej, men jag vill ha iron. Jag vet inte vad den röda sexen är, då. Men jag frågar mig nu då. Okej, vi går upp, smälter detta, kollar vad vi har fått. Troligtvis inte så jättemycket, men ändå. Det är kul att kolla. Hur mår du, Marcus? Mår du bra? Funkar den i högtalare? Ja. Är den bra? Ja, det är den. Är den bättre än bäst? Ja, men det är riktigt bra. Det är bra, det är bra, Marcus, det är bra. Ja. Nej. Det regnar. Ja. En med general killed. Det är mysigt när det regnar, men jag är rädd för regn. I'm scared. Ja, det är lite så. Koppar, brick, silver, brick. Ja, här är lite led kan jag. Det är mycket led. 9 led. Är det dumma, va? Nej, de flyr. Oh no. Oh no, this isn't happening. Då har vi ett anil. Kraftar man armor och vapen. What? Wanna let it go? Får man ha mer helt enkelt att hitta en liten rolig ställe. Mm, just då. Vi får köra utan fackla ett tag. Hur gör man en bättre pickaxe? Så länge sedan jag kan innerst inne, men ja, det är bara det att jag kommer inte ihåg. Tolv koppar och wood. 12 led och wood. 12 silver och wood. Okej. Vi behöver helt enkelt 12 utav det materialet. Wanna let it go? Only now you've been high when you're feeling low, low. Okej, nu dör jag. Nej, det var inte nära, men det är ändå.
Är det något där uppe? Nej. En kryka där. Okej, vi går ner och dödar den här bajskorv. Ja, det är en bajskorv. Döda en bajskorv. En bajskorv lever inte. Jo, det är. Bajskorv lever mycket längre och det tror. En bajskorv lever ju 900 år. Vad snackar du om? En bajskorv lever inte, lilla män. Den lever 900 år, tror jag. Den lilla fän, är du efterbliven eller? Mamma sa det! Mamma gör det med mig! Men din mamma ljög mot dig rätt upp i ansiktet. Lille vän. Förstår inte du att du är efterbliven? Mamma sa att hon ljög. Men lilla älskling, är du helt borta? Är du uttråkad? Inte uttråkad, jag har kul när jag spelar, men det är bara det att... Bajs lever 900 år. Placera facklan! Jag säger facklan! Jag säger facklan! Jag kan inte jump, wow! Make the ground strike! Make the ground strike! Hello! Hello there, friendly slime. Man ser rebeller överallt. Kattelen! Hej mannen, vad vill du? Ja, man! Oj. Vad vill du, baj? Slår du in din tå? Ska du kulta mig? Jag ska pissa på er. Nej. Utan dig, Kirsti, du är bäst. Ja, oh, nej, ja. Vem tycker du är den fulaste personen i vår klass? Får alla på ask den frågan. Då säger alla, det tror jag du vet. Och då säger hon, nej, Zlatan. Jag går ner där. Bara vara tyst, okej? Okay? Zlatan går faktiskt i vår klass, du vet du va? Oh shit. Yes. Jag kommer säkert dö nu. Nej, bra. Varför tror du alltid att du dör, Peter? Det är inte kul att spela med dig då. Jag använder rep för att komma upp, okej? Okay? Make the ground shake! Jag hugger led. Med en kopparpickax, jag hugger led. Kom igen. Mamma mötte i ground shape. Vet du vad det bästa med tröja är? Vadå? Det är ljuden. Ljuden? Ja. När du hugger grejer och sånt, jag tycker det är jätteskönt. Jag hittar kroppar i mängder! It's so beautiful. Ja. Jag kommer bli rik på koppar. Är det järn? Är detta järn jag ser? Är det dig? Är detta järn jag ser? Kan sluta ramla ner i vattnet? Ja, men jag vill ju på det. Skippar vi vattnet. För denna dag. Hena burning om detta är... Nej, det är silver. Jag vill ha järn, Marcus. Inte silver. I'm sorry. Ja, det är ditt fel. It's your fault. So beautiful. Hur långt mer? Oj. So beautiful. Right. Det spelar du in. Typ. Nej.
att vi gör det här. Åh, jag fick en hjärtattack. Kom en jäkla äcklig. Stäng av din jävla skitmusik. Hyper är inte bra, det vet båda du. Ja. Den låten är bra. Var det Tuniton? Ja. Det är en av de bästa låtarna som någonsin har gjort. Spåret är typ 5 och 3. Okej, Marcus, vi får stänga av, annars kommer jag, annars kommer någon ta ner videon för att det är copyright. Shit. Ja. Det har hänt mig typ 2 gånger. Du vet, på livestream jag la upp det, då tog de bort ljudet. Ja, just det. Ja. De bara, hell no. Nej, jag vill, nu går jag upp. Synchronized names, yeah. Hardcore, parkour, living life on the edge. Hardcore, parkour, living life on the edge. Och så når han inte upp. Headcap. Oh, really? Ja, jag har en sån. Oj, blev fel. Bangt. Okej, nu går vi upp. Send me on my way. Send me on my way. Send me on my way. Rusted Root, legendary song. Great Britain. Varför heter hon Great Britain? För att det är great. Great Banta! Ja, oh, exakt. Great Banta. Men... Kom, jag kommer få fast här. Nej, det är lugnt. God! Mina externa skills, eller mina interna skills, är helt magiska. Jump! What the fuck? What the hell? Regnar det fortfarande? Are you cray cray? Lilla vännen är utanför, kom in. Brett! Get the fuck in! It's cold out here! Get in! Get in! Let's go. Kom in. Jag vill inte, men ja, oh, skit i det jävla skithög. Douche. Douchebag. Ja. Oh. Wow, 8 led. Hur många koppar har jag bara? En oändlig med koppar. 11 koppar, oh my god, I'm rich, motherfucker, I'm rich. Jag säger, vi flyttar den här. Ledanvilen. Och så gör vi lite. En gentleman. Vad sa du, lille vän? Du är en gentleman. Ja, men det är inte du, för det säger du hela tiden, så inte här. Eller hur? I'm scared. Men det gör du faktiskt hela tiden, bara, jag är ingen gentleman. Åh, jag trodde jag kunde nå upp dit. Åh, oh, that's sad. That's nasty. That's nasty. Spelat in i 44 minuter, Marcus. En kvart till kör vi. Jävlar, du satt så långt. Jag vill ha en pizza. Vet du vad? Faktiskt, jag gör det även fast det är natt. YOLO. Det var den här lilla bögen som är ute i vägen.
Come on, man. Oh my god. Jag ändrade faktiskt health potion. Jag vill inte slå dem med rep. Så, nu kör vi. Die, bitch. Come on. Äckliga öga. Kom en dansande guldfisk. Dansande guldfisk. Oh yeah. Kungen dog. Ungen dog. Vad spelar du, Marcus? Det kan du berätta. Empire 2 2. 2 lätt. Det finns bara ett antal. Vad tar du? Oh, what the fuck? Det finns bara en 1 och en 2. Men det finns bara en 1 och 2. Aha. Men jag har ju sett att du har spelat 2. Eller har jag sett fel? Ja, du nog. Jag måste verkligen... Stockholms slott. Kan du attackera Sverige? Nej, jag är Sverige. Dumbass. Tänk om det finns vissa youtubers som inte visar sitt ansikte. Så sitter de nakna och spelar. Som jag. Fast jag sitter inte naken. Men tänk om de gör det. Måste finnas någon som gör det. Jag tror du är ensam och allt här. Jag säng. Nej, jag ska. Marcus, du är ett One Direction fan. Nej. Är du visst? Nej. Varför ljuger du mig rätt upp i ansiktet? Nej. Du är... Oj, jag pruttade jag. Erkänn bara. Nej. Är du visst? Nej. Så jävla fett också. Världens största också. Nej. Vadå nej? Jo, jag vet ju det. Nej. Oh, nej. Nej. Jag behöver typ 4 mer. Kolla nu, det är exakt 4. Sukkurva. Nej, säg inte. Okej, okay. Ska vi se här. 1, 2, 3. Vad det var, fuck, jag har en kvar. Den stänger vi, hejdå. Hello. Hello. Is it me you looking for? I can see it in your eyes. Mama, okay, bra. It's time to go. If you don't dig techno, gör såhär. Vi flyttar allt detta upp. Ja, ah, just det, man kan inte förstöra lukt. Så, nu kan vi förstöra. Whoops. Lägger vi en, oj. En villain där. En stjärna. Önskar du någonting, Marcus? Heter Pilen. Jag önskar jag inte vara här. Jag önskar inte föddes. Nej, vad hemskt. Det har alltid varit. Ja, jo, det vet jag. Att allt har varit hemskt. Danke. Nej, du har inte varit hemskt. Du har alltid varit lite gulligplutt. Ja, sluta Peter, det är inte väldigt. Jag är bara rädd. Är du rädd? Är du rädd? Jag är riktigt rädd. Jag trodde du inte kunde vara rädd. Ja. Jag har hela tiden varit rädd. Har du varit rädd? Ja, det har jag. Jag har 12 LED. Ska jag göra en pickax? För det kan jag göra. Jag kan göra en issa också. Det kan jag göra. Okej, Marcus. Ska jag göra en pickax? Yxa, hammare, långsvärd, heavy workbench eller toalett? Toalett. Men det tråkiga är att toaletter använder man bara för dekoration. Okej, då var det inget. Fan, klockan. 12 över... 12 tänkte jag säga. 12 över 8. 12.
Fishing Powell. Mm. Jag antar att jag gör en pickaxe. Ja, det gör vi. YOLO. Jag har ingen ledig kvar. What have I done? Jag testar min nya pickaxe, okej? Okay? Vet inte. Nej, jag vill inte stänga den. Vi går, alltså vi behöver göra lite roligt. lite roligt. Så. Oui. Det är lättare att komma ner än upp. That's what she said. Jag vet inte hur du tycker om låten. Vad är det? Vilken låt? It's time to go if you don't dig techno. Den är väl bra. Vad sa du? Den är väl bra. Det var det så. Men det säger jag också ibland. Okej, okay, ska vi se hur snabb den där pickaxen är. Nej, svin långt. Sämst jag använt. Nej, men den är okej. Okay. Vi kan dricka mining potions med. Oh, gamla. Så nu minar jag mycket snabbare. Ui! Hur mycket är det? 5 minuter. Jesus Christ. Jag tog någonting skala. Jag vet inte vad. Shish kebab. Åh, nu snackar vi! Lite guld. Let's go! Cobweb också. Då man får göra säng senare. Det tar vi. Aj, ej. Eller Ice Age. Nej, jag sa inte Ice Age. Jag sa IA. Men, vad är det med dessa fladdermöss som är bögig? Amskrull. Hitta en bomb. Sex bomb. Die. Måste mina mining potion försvinner. Wow. Där. 16 guld. Då kör vi pull. Okej, bra. Nej, det här var inte bra. Jag dog. Kuksug! Wow. Måste jag gå ner och hämta alla grejer. Gejej. Och lite lik. Nej, sluta. Lite kotbulla, lite köttbulla, lite spaghetti och lite lik. Little Lies. Mamma. Ooh. Put a gun against his throat. No. Mamma. I kill the man. Jag ser ju ingenting här nere. Det är som att jag är blind! Och så dog jag igen. Vattnet på den här saken, den bara... Jag ser en kista där nere! Nej, nu ska jag göra armor, ska jag döda de här bomberna. Jag vill lite armor. Fan, 40 till det här såg ut. Vadå? De typ... Det är buggat och egentligen ska de kasta granater, men det är buggat så de skjuter ut dem i sina vapen, så det ser ut som bara boop. Story of my life, let's go. My story. What the fuck? Sex bomb. Och det kan jag säga också. Kan man också säga. Mm.
Ooh. Kill the man. Okej, okay, bra, det är säkert här. Jag vill bara ta den här kistan och get the heal out of here. Grill out of here. No way. No way. Du kan inte gissa vad jag hittar. Vadå? Åh oh, nej, nej, jag kommer dö. Jag kommer dö. Oh no. Jag drömtar. Nej, det är inte. Jag hittar en flare gun. Nu går vi upp här och sen avslutar vi den här skithög videon. Jag ska gå. Plötsligt vi fick 300 EP i början. Det var en chest. Oh my god. Bra. Här kan jag sätta upp en. Kallar det här för en steg? Vad kallar du det för? Det här kallar jag för penna. Det använder du för att skriva. Hej, det är sant. Jajamän, du skriver med. Du skriver med. Jag vet inte. Jag vet inte. Klättra jag, upp. Jag har aldrig testat. Jag har aldrig testat den här pennan. Jag vet inte hur den funkar. Men det är ja, bara en vanlig penna. Nej. Det är inte vilken penna som helst. Det är en kulspetspenna. Vad är det för skillnad på en kulspetspenna och en vanlig penna? Det är att det är en kula som driver den. Är du helt dum i huvudet? Nej, men jag visste inte. Hur fan ska jag visa? Nej, jag vet inte. Men det ska du åtminstone veta. Ja, men du är svensk, eller? Vi visar upp en kulagret. Ja, men jo, det är, jag vet att vi uppfann kulor, men varför visste du inte att vi uppfann dragkedjan? Är det sant? Och det är vi som uppfann dragkedjan? Ja, det var det! Vad snackar du om? Vad skulle världen göra utan Sverige? Det blir ingen Zlatan, det blir ingen PewDiePie, det blir ingen dragkedja. Vad fan ska de göra? De har ingenting utan oss. Hela världen är beroende utav Sverige. Och jag vet inte om det är bra eller dåligt. Men jag vet en sak. Jag vet en sak. Och det är att Stefan Löfven är en fantastiskt dålig statsminister. Jag tycker vi ska slänga ut här. Men det så kan vi inte göra. Det är vår statsminister. Men vi kan inte bara... Jag bestämmer väl... Zlatan är bättre än alla er tillsammans. Kom ihåg det. Kom ihåg det nu alla som lyssnar. Zlatan är mycket bättre än dig. Marcus! Nu är det dags att avrunda. Ja. Jag kanske lägger upp någon mer sån här timmes video för att göra. Det är mysigt att spela på kvällarna med Marcus. När han sitter naken i sin säng. Vad sjunger du då? Jag sjunger inte. Pratar. Skåning. Men sluten är en skåning. Nej, jag tänker inte sluta prata som skåning. Men jag säger... Jag säger... Motherfucker. Kan du säga då till publiken om det är någon som har kollat i, vilket inte kommer vara någon person. Hej. Ha det gött. Tack så mycket för att ni kollade. Ja. Ja, hej. Hej.